Du ska även hans kriminella nätverk Foxtrot, Empalier, Zero och Bronätverket har varit väldigt omskrivna sedan december 2022 när deras konflikt med Dalen-nätverket tog fart. Konflikten visar inga tecken på att vara över, men nu finns det ännu mer anledning att tro att det värsta fortfarande är att vänta. Det har nyligen skett en intern splittring inom Foxtrot-nätverket och det finns inflytelserika personer som är inblandade och har valt olika sidor i inbördeskriget. Utomlands har både människor kidnappats och beskjutits på grund av detta. Under natten till torsdag 7 september som en 58-årig kvinna hittades livlös i sitt hus i Gränby, Uppsala. Hon blev skjuten till döds med skott i bröstet. Två personer kunde senare anhållas, en 19-årig man och en 15-årig pojke häktades senare under söndagen på sannolika skäl misstänkta för mord och grovt vapenbrott i Gränby, Uppsala. I början av samma vecka fick polisen larm om att en namngiven 19-årig man hade tagit på sig uppdrag att utföra ett beställningsmord i Uppsala. En förundersökning om förberedelse till mord inleddes men lades åt sidan på grund av uppgifterna var så pass vaga enligt polisen. Kort därefter sköts den 58-åriga kvinnan till döds och nu sitter samma 19-åring anhållen och sannolika skäl misstänkt för dödsskjutningen. Dödsoffret kopplas genom sin son till kurdiska rävens kriminella nätverk Foxtrot. Enligt uppgifter ska han länge ha haft en central roll i nätverket. Men efter en intern splittring i nätverket ska mannen som tillhör en stor klan från Malmö och kurdiska räven vara fiender. Vid 23.36 på lördagskvällen den 9 september, knappt 2 dagar efter mordet på mamman, blir en lägenhet beskjuten i stadsdelen Stenhagen i Uppsala. Skjutningen har dock riktats mot fel nummer på gatan och måltavlan är egentligen kurdiska rävens svärmor. På en annan adress precis bredvid är kurdiska rävens frus mamma skriven. Detta anses alltså vara en hämndaktion för mordet på kvinnan 2 dagar tidigare. Kurdiska rävens svärmor var inte hemma vid skottlossningen men hon är övertygad om att hon var måltavlan. Hon säger att hon har fått berättat för sig att någon först knackade på hennes dörr. När ingen öppnade dörren avlossades ett skott som träffade huset bredvid. Under följande natt arbetade polisen vid en adress i Upplands Väsby, norr om Stockholm. Och den adressen har koppling till en person i det övre skiktet av Foxtrot-nätverket. Och ärendet handlar om en misstänkt sprängladdning. Den 12 september på tisdagsmorgonen kommer in ett larm om en skottskadad ung man i ett trapphus på Salabacksgatan i Uppsala. Det klockan 5:16 på morgonen. Skriven på adressen är en av kurdiska rävens kusiner. Kusinens namn finns även med på den så kallade dödslistan där namn och adresser till Dalen-nätverkets fiender står uppradade. Det visar sig tragiskt nog röra sig om en felskjutning. En oskyldig ung man i 20-årsåldern har blivit skjuten med flera skott och blir allvarligt och livshotande skadad. Han avlider senare av sina skador. Denna konflikt har varit fullständigt hänsynslös. Och det är tyvärr inte första gången helt oskyldiga människor med ingen som helst koppling till konflikten har blivit drabbade av extremt våld eller avlidit. Men hur kom vi hit och vad tror ni splittringen inom Foxtrot beror på? Vi vet i alla fall hur våldsvågen började och det började med en konflikt med Dalen-nätverket över Sundsvallsmarknaden, vilket vi går igenom nu. Rättegången mot de över 20 personerna som misstänks för inblandning i flera våldsdåd i Sundsvall är just nu pågående. I centrum står KP, en 21-årig man som pekas ut som huvudman i målet och den kurdiska rävens och nätverket Foxtrots förlängda arm i Sundsvall. Totalt tros ett 10-tal mord ha planerats och till sin hjälp har 21-åringen haft en dödslista. KP misstänks ha koordinerat flera mordförsök genom skjutningar och sprängningar, allt för att i slutändan kunna kontrollera Sundsvalls narkotikamarknad. Han ska ingenstans inshallah. Redan imorgon är han i krokodilens mun. Meddelandet skickades från 21-åriga Sundsvallsbon KP, som pekats ut som Rava, kurdiska räven, Majids närmaste man i Sundsvall. Mottagaren är en person som har anlitats för att spana på ett tilltänkt mordoffer och som kartlagt offrets vanor för att sedan rapportera det till KP. KP ska dessutom varit med i Dalen-nätverkets lokala gruppering i Sundsvall
men sedan har brutit med sina gamla vänner och gått över till motståndarsidan, till kurdiska räven och nätverket Foxtrot. Mikael Greken Tinesos beskrivs som en ledare i Dalen-nätverket. De två frontfigurerna i gängkriget är några av Sveriges mest jagade män och båda gömmer sig utomlands undan häktningar i Sverige. Spåren av deras konflikt hade följt mängder av våldsdåd, sprängningar och mord som jäckat polisen. Båda grupperingar har också flera nätverk under sig som valt att vara lojala med respektive sida. Dessa sysslar också med narkotikahandel och finns på en rad olika platser i landet, däribland Sundsvall. När KP som kom att bli central i det stora gängåtalet i slutet av förra året kände sig illa behandlad av sina kumpaner, såddes fröet till det som nu spelas upp under en av landets största gängrättegångar hittills. Det hela börjar med några chattmeddelanden i november 2022. Konversationen inleds med att KP känner sig just illa behandlad av vännerna i Dalen-nätverket. Det är i alla fall hans version när han säger sig ha blivit nonchalerad. Det kommer även anklagelser om att hans vänner har försökt goat honom till en annan person. Han skriver till en person på sin egen sida att du ska få krig nu, jag ska knulla dig och ni ska få se. Sedan sker en skjutning i Sundsvall. Den 2 december 2022 beskjuts mottagaren av meddelandet på öppen gata. KP tros därmed ha tagit klivet på allvar och bytt sida. Numera tillhör han nätverk Foxtrots konstellation. Detta styrks av att han själv på Snapchat berättar om Foxtrots mål. Att bli största narkotikahandlaren i Västernorrland och utradera konkurrensen. Men det som parterna tror sker i det dolda bevakas av polisen. Polisens spanare och utredare har nämligen genom dataövervakning i realtid kunnat följa det som sker. Medan de olika sidorna kartlägger hur de ska mörda sina fiender följs de av polisen som dels kan avstyra det som planerats, dels använda det i den utredning som nu blivit offentlig. Totalt tros ett tiotal mord ha planerats och till sin hjälp har 21-åriga KP haft en dödslista. Den konflikt som tog sin början i november eskalerar ännu ett steg i januari 2023. Tidigt på morgonen den 18 januari ger sig greken själv in i en diskussion med KP. Först försöker han förmå honom att inte gå med i kurdiska rävens nätverk. Du tror räven bryr sig om din familj, frågar han i chattkonversationen. Det handlar inte om det, det handlar om att du går med räven mot mig. Du ger dig in i något som inte kommer sluta bra. Greken använder sig av aliaset Platta och Plomo. Samtidigt som greken skriver med KP så pratar KP parallellt med en annan man som är lojal med kurdiska räven. Han talar bland annat om för KP vad han ska skriva i den pågående konversationen med greken. Säg att vi kommer köra på gatan men eftersom vi inte hittar er och ni gömmer så måste vi locka fram er, era horungar, uppmanas KP att skriva. Greken blir då förbannad. Greken skriver att KP snart kommer gråta blod och att anhöriga och familj också är i fara på grund av KPs sidbyte. Räven har bara 15-åringar. Jag har snipers. Riktiga mördare. Du kommer bli jagad för resten av ditt liv. Du är död. Kort därefter kan polisen följa hur KP misstänks planera ett mord på en medlem ur Dalen-nätverket den 20 januari. Till sin hjälp har KP och nätverk Foxtrot en mängd personer som kommer från andra delar av landet. Tre så kallade klivare, de som utför dåden, skyttarna, reser från Borås, Jönköping och Huskvarna för att trycka av. De ges i uppdrag att detonera en bomb utanför bostaden där måltavlan från Dalen-nätverket bor. Ytterligare tre skyttar reser från Sölvesborg, Kristianstad, Penhult. De har fått i uppdrag att genomföra ett mord på en annan medlem ur Dalen-nätverket och har med sig en pistol av märket Glock. Slutligen reser också två bombkunniga personer upp från Bålsta och Solna i Stockholm för att förse Foxtrot-nätverket med sprängmedel. Bland de just nämnda personerna är samtliga mellan 18 och 26 år gamla. I åtalet figurerar också två 15-åriga pojkar som vid tiden hade rymt från sina SIS-hem. Själva planeringen av gärningarna beskrivs ingående i utredningen. I chattkonversationen visar ledarna som instruerar utförarna på en sällan skådad brutalitet. Följande exempel är tagna ur planeringen
med att spränga en bostad som tillhör en ledande person i Dalen-nätverket. Målet är att det ska bli Ciao Bella med personen där inne. Spräng hela hans horbalkong i luften, skriver aliaset Hamado från nätverk Foxtrot. Utförarna instrueras att inte synas på övervakningskameror någonstans och i planeringen kommer de överens om att ungarna ska utföra dåden. Det framgår i utredningen att det är en uttalad strategi att använda just minderåriga som soldater. De lockas bland annat med pengar och den centrala KP är noga med att man inte kan backa ur om man väl har sagt ja. När det framkommer att ett av de tilltänkta offrens flickvän kan befinna sig i bostaden som ska angripas får utförarna följande order av KP. Döda henne också om det behövs. Det är inga problem. Även på Foxtrot-sidan finns kvinnor. Tre av de åtalade, 37, 22 och 19 år gamla, förekommer i utredningen misstänkta för grovt narkotikabrott, synnerligen grovt vapenbrott, medhjälp till förberedelse till mord 22-åringen och förberedelse till mord 37-åringen. En av dem skulle också agera lockbete. Den 37-åriga småbarnsmamman har, vad det verkar som i alla fall, haft en nära relation till KP. I samband med att han planerat ett mord på en högt uppsatt man i Dalen-nätverket skriver han till kvinnan: jag vill att du gör en tjänst till mig, hjärtat. Tjänsten består av att hon ska kontakta måltavlan, 20-åriga lokala rapparen Waffy på Snapchat och be om att få köpa hash av honom. Därefter ska hon locka honom att ses för att överlämna narkotikan. På så vis ska måltavlan, alltså rapparen, lockas ut och skjutas. HP förmår också kvinnan att förvara två AK-47er och flera kilo kokain i sitt hem där det finns ett minderårigt barn. Älskling, det du gör nu bevisar mycket till mig när du redan vet vad som kommer hända han, skriver KP. När KP berättar att fienden ska whackas, mördas, svarar kvinnan: haha, du är störd min älskling. Även den 19-åriga kvinnan som står åtalad är misstänkt för att ha förvarat vapen och narkotika i sitt hem för Foxtrot-nätverkets räkning. Samma 19-åriga kvinna ska också ha skjutsat skyttarna till brottsplatsen den 2 december 2022 när flera Dalen-medlemmar utsattes för ett dåd. En av dem träffades av skotten som avlossades och skadades allvarligt men överlevde. Men längre än till just planeringen kommer inte gänget. Den 26 januari ändras allt. Tills dess har polisen följt varje steg i planeringen och timmar före attentaten gör de sitt drag. Polisen slår till mot en rad fastigheter i Sundsvall och hittar bland annat termosbomber, automatkarbiner och pistoler. Där grips flera av de nu 24 åtalade personerna. En 28-årig man som är en av de åtalade har nämligen sålt droger för omkring 1,5 miljoner kronor. Dessa har han fått in genom Swish-betalningar. I den publicerade utredningen står köparna listade med namn. När det gäller de åtalade är det dock få som samarbetar i utredningen. Många frågor lämnas obesvarade och inga kommentarer är ett återkommande svar från de åtalade. 21-åriga KP själv nekar till samtliga anklagelser och hävdar att mobiltelefonen och chattarna som kopplas till honom och som är polisens största bevisning mot honom inte är hans. I böcker som han har lånat har det också hittats anteckningar där det står ingen kommentar hela vägen. Till synes en uppmaning till andra gripna om att inte besvara polisens frågor. Sundsvallområdet har inte varit lugnt dock sedan den stora insatsen i januari 2023. Bland annat en händelse den 9 juli visar sig vara en fortsättning på gängkriget. Då på kvällen hittades två tonårspojkar allvarligt skadade i området Sidsjö i Sundsvall. Pojkarna hittades söndagen den 9 juli blödande och svårt skadade sedan de sökt hjälp i en villa i Sidsjö. Beskedet från sjukhuset efteråt var att de vårdades för allvarliga skador men att deras tillstånd var stabilt. I utredningen kom tonårspojkarnas syfte med att resa till Sundsvall och mordplanerna fram.
Händelsen slutade med att de pojkar som tros ha skickats till Sundsvall med uppdrag att mörda själva kidnappades och utsattes för ett mordförsök. På ena sidan av uppgörelsen i Sidsjö fanns det två pojkar och en äldre man som tros ha skickats ut av kurdiska räven i syfte att verkställa ett mord i Sundsvall. De båda pojkarna sitter idag häktade för mordplanerna och även den något äldre mannen är häktad för synnerligen grovt vapenbrott och för inblandning i samma mordplaner som pojkarna. Deras äldre kumpan är skriven i Blekinge men har bott i Sundsvall i omgångar. När gängkonflikten utspelade sig i vintras var han bosatt på Kuben, bara ett stenkast från den lokala ledaren i Dalenätverket. 20-åriga rapparen Waffi. Rapparen var en av dem som skulle mördas i vintras, men rapparen sitter nu själv häktad för mordförsöket på pojkarna i Sidsjön. På Dalenätverkets sidan finns 8 personer som misstänks för att ha rövat bort och försökt döda pojkarna. Dessa 8 kan kopplas till Dalenätverket, varav 4 av dem var måltavlor och tänkta mordoffer vid gängkriget i vintras. Rapparen Waffi samt KP var några av dem som blev häktade för ett brutalt mord 2020 den 7 december när en 33-årig man blev ihjälskjuten med flera skott i Korsta i Sundsvall. De häktade släpptes och ingen åtalades för mordet. 21-åriga KP, född i maj 2022 och medborgare i Irak, är åtalad för grovt narkotikabrott, synnerligen grovt vapenbrott, förberedelse till mord, stämpling till mord, försök till mord, försök till allmänfarlig ödeläggelse, brott mot lagen om brandfarliga och explosiva varor. KP är den centrala figuren i det stora åtalet. Han har lämnat sina tidigare vänner för att bli lojal med nätverk Foxtrot. Där har han förmått andra att hjälpa honom i planeringen av flera mord och våldsdåd, bland annat genom skjutvapenvåld. De flesta gärningarna hann aldrig fullbordas innan polisen ingrep. Åklagaren yrkar på att 21-åriga KP utvisas från Sverige och förbjuds att återvända.